buren. Ja. Blomma. Får jag den? Blomma. Blomma. Inte sönder. Även om det kommer något som kan likna en kollektiv suck av från kommunen och från de anställda så är det rätt. Lukta på fingren. Luktar det blomma? Ska överleva den tiden. Jag slår neråt. Självklart är det så att skulle affären ut flera månader på tid. Mamma. Blomma.